Bara så att jag är jävligt rädd kan jag säga. Ursäkta, jag ser ut som ett spöke, men jag... Min frans har till att ha skitsamma. Jag vill bara säga att jag är rädd att mina smärtor ska komma tillbaka i ryggen. Jag börjar känna känningar av det i ländryggen nu. Att det är stelt som fan. Jag kan knappt röra mig, knappt gå upp på toaletten. Jag vill bara säga att jag har haft de här smärtorna 3 gånger på 1 år. Och det är alltid i september brukar den komma. Det slår aldrig fel. Det är alltid i september när hösten börjar komma, när det är kallt ute. Jag vill att ni ska veta är att jag är livrädd att de här smärtorna ska komma tillbaka. Att jag inte kan komma upp igen. Men jag har inga värktabletter, ingenting hemma. Jag har typ ingen morfin, jag har ingen tabletter, ingenting. Så jag kommer inte komma upp om de här smärtorna kommer tillbaka. För att ni ska veta att jag är jävligt stel. Jag skulle varit hos sjukgymnasten idag, jag har fått en ny tid. Men jag kunde inte ta mig dit. Plus att jag hade inte råd, jag avbokade tiden. Så att jag är livrädd att de här smärtorna ska komma tillbaka. Skitsamma hur jag ser ut. Jag vill bara säga att när jag ska resa mig upp så går det liksom inte. Alltså jag är jättestel och jag är inte okej i ryggen. Alltså ni ser mina ögon. Jag har inte smärta, men jag har smärta. Alltså det är bara början. Alltså jag kan bara säga så här, kommer den smärtan tillbaka då blir jag livrädd. Alltså jag är livrädd kan jag säga. Jag har inte sminkat mig idag så därför jag ser ut så här. Men jag vill bara att ni ska veta är att jag behöver få hjälp med min rygg. Jag behöver byta sjukgymnast, eller behöver byta vårdcentral så att jag får en röntgentid. För jag har fortfarande fått röntga ryggen. Och det är alltid, det kommer tillbaka smärtan. Och den senaste läkaren jag hade, jag träffade en gång, jag sa bara, det sitter i musklerna, det är inget diskbråck. Jag vet inte, är det diskbråck, är det ryggförskjutning, är det ländryggs, är det ryggskott, vad är det? Sist så sa de något helt annat. Jag vill bara att ni ska veta att jag varit uppe en gång idag och gjort mina behov. Ifall det skulle hända att jag inte kommer upp igen. Men det värsta allting är att det de sa till mig var att när jag var på sjukhuset för 1 år sedan så var jag på lasarettet i Helsingborg på akuten. Och då körde de in med ambulans och då sa de att det var diskbråck och ryggförskjutning och ländryggsinflammation. Och då fick jag spruta i ryggen där jag fick smärtstillande. Då kunde jag gå efter en timme på toaletten själv. Men jag fick gå med en rullator. Men grejen är att jag... Nu har jag inte fått smärtorna tillbaka, men jag känner att det är på gång och jag är livrädd att det ska komma tillbaka. Jag vet inte om det är diskbråck, de har ju inte tagit en röntgentid. Jag vet ju, jag har inte fått en bild, ingenting. Vad ska jag göra? Ska jag byta vårdcentral? Vad ska jag göra? Just nu har jag laxen i Ängelholm och det är under all kritik. Jag har gått där i 6 år, aldrig fått hjälp. Jag skakar när jag är livrädd, alltså jag skakar. Det som är ganska hemskt är att jag vet inte vad det är för fel på min rygg. Jag blir orolig, jag vill veta vad det är för fel. Vad är det för fel på mig? Vad är det som händer med min rygg? Varför är jag inte normal? Jag är bara 38 år gammal. Vad? Och så började jag hyperventilera. Sista ambulansen var här och då var 1 år sedan nu sist. Jag firade nästan häromdagen för att jag har inte haft ont på 1 år nu. Och jag hoppas inte att jag kommer tillbaka. Alltså jag är livrädd kan jag säga. Jag är jätterädd. Jag vill inte. Jag är så rädd. Jag är jätterädd. Det ska komma tillbaka. Jag har inga tabletter, ingenting. Vad ska jag göra? Jag har ingen som kan hjälpa mig till toaletten. Kanske ska jag ringa Krille. Vad ska jag göra? Mina systrar är långt ifrån mig. Som tur är än så länge så kommer jag upp ur sängen. Jag kan gå. Det gör stel, det är ont, men jag kan gå. Det är det enda positiva. Vi får bara hoppas, jag kommer uppdatera, men vi får bara hoppas att inte smärtan kommer tillbaka, den här grova smärtan, för då är jag körd alltså. Jag vill bara att ni ska veta hela mitt hjärta. Jag ser Gud som fan, jag vet att jag har inga fransar på mig. Skit i samma, bryr mig inte. Jag vill bara att ni ska veta att jag är livrädd, för jag är jättestel. Jag har problem med lägg. Jag kan inte ens vända mig om, alltså det är jätteont. Alltså inte jätteont, men det kan bli värre. Jag är jävligt stel alltså. Ni bryr er kanske inte om hur det känns av inflammation i ryggen, men det är inga roliga smärtor kan jag säga. Det är sjuka jävla smärtor. Och den här smärtan har kommit till mig i 6 år. Förstår ni vilken jävla sjuk. Jag ber bara att allt jag ber om är att vara frisk. Slippa den här smärtan. Alltså jag vill inte ha den. Och det värsta är allting att vissa på TikTok tror att jag hittar på. Det är typ det mest förnedrande jag har hört. När Simon skojar om mig. Liksom det. Alltså jag måste bara fråga en grej. Vad är det jag har? Är det diskbråck? Är det ländryggsinflammation? Är det
problem med musklerna. Vad är det jag har? Kan de svara på min fråga? Jag kan vara ärlig, jag gick till en läkare. Och till slut fick jag träffa en riktig läkare efter sjukgymnasten några gånger. Den där jag bad och ställa, ge mig röntgentid. Han bara, jag har inte råd, kan inte göra det. Jag bara, jag ber, kan du ge mig röntgentid? Jag behöver inte kolla vad det är på min rygg. Jag bara, jag får klämma lite på det, så kan jag kolla vad det kan vara för fel. När han klämde på mig, då gjorde det jätteont. Han fick inte ens ta på mig. För det var jätteobagligt. Han tittade på ryggen. Detta var typ ett år sedan nu. Och sen så sa de bara, hon bara går, hon bara ställer, hon kommer inte på sina tider, säger de. Grejen är så, jag fattar inte. Vad är det för fel? Alltså sa han, jag kan inte ge dina tabletter för att bli av med jobbet. Jag är rädd att du ska bli beroende, säger han. Vad är det han inte fattar? Jag har inget drägligt liv. Jag kan inte gå på toaletten ens ju. Ska jag ligga och skita på mig? Nej, men alltså, som jag sa på TikTok, så hur ska jag göra? Jag fattar inte, jag mår jättedåligt. Alltså på riktigt, men vad är det för fel? Kan någon som har diskbråck förklara? Vad är det för skillnad mellan diskbråck och ländryggsinflammation och ryggskott? Och vad är det som... Vad fan är det som är... vad fan är det som är återkommande varje år, tre gånger om året? Vad är det jag har fått för skit? Kan någon hjälpa mig? För läkarna hjälper inte mig. Jag får mer hjälp av mina följare på TikTok eller på vårdcentralen. Jag har massa folk på min Instagram som säger att de har samma sak som mig. Och de har djävulusiska smärtor. De har sagt att det enda som hjälper är träning och röra på sig. Men jag har rört mig hela dagen igår med Krill och än fick jag det tillbaka. Vad är det för skit? Vad ska jag göra? Jag orkar inte detta mer. Alltså. Jag kan inte ens röra mig. Jag blir livrädd. Jag kan inte ens röra mig en millimeter för det är så jävla ont. Och detta är ingen smärta inför vad det kan bli. Det kan bli mycket värre. Och då kan jag ringa ambulansen, kan jag säga. Och det är ingenting jag vill göra för de gör ingenting ändå. Jag vet nu, jag kan inte ligga som ett koll i mitt lilla liv. Vad ska jag göra? Jag kan inte ha det så här. Vad är det för fel? Någon som vet? Ja, jag vill bara säga att jag är jättelycklig. Jag klarade komma upp ur sängen. Och jag klarade kissa helt själv. Men bara att ni ska veta att det var det jag var mest rädd för, att jag inte skulle komma upp. Men jag var precis och kissade, kan jag meddela. Jag har kissat helt själv. Jag behövde inte ringa ambulansen. Jag kom upp helt själv. Och jag vill bara säga att jag ska vänta till Krille vaknar. För vi pratade i natt, i morse. Jag ska ligga och vila här någon timme nu tills han vaknar. Tills jag, för jag måste vila lite till. Och sen kanske jag kan få följa med ut och mycket lite med bilen. Så jag får röra på mig. För jag måste röra på mig. Och ni här inne... Se till att ni tjatar på mig att jag ska skaffa ett gymkort. För det kommer inte hjälpa att bara gå till sjukgymnasten en gång i månaden. Det är så jävla dåligt med det. Tider och sånt skit. Ni måste se till med Emily. Börja gå på rullband. Spring 5 minuter om dagen. 10 minuter. Ta det successivt. Bygg upp sakta konditionen. För jag har inte tränat på 20 år. Så jag har ingen kondition. Så måste ni se till med börja med bra... Det finns massa bra maskiner. Alltså enkla maskiner som är bra för ryggen också. Nu så fram och tillbaka. Det är sån här... Jag tror inte ni fattar, så tack så mycket att jag kan gå på toaletten själv. Jag har lagt upp lite vatten här och sånt ifall jag skulle behöva, om jag inte kommer upp innan. Så tänkte jag att jag förbereder mig en banan och ett glas vatten ifall jag inte skulle komma upp på hela dagen. Då får jag ligga i 3 dagar och inte komma upp. Smärtan brukar vara i 3 dagar. Och det är sjuka smärtor. Men jag bara säger att ni ska veta det som har hänt med något fruktansvärt. Men att ni ska veta är att jag kommer upp på toaletten, kan gå, allting är okej. Okay. Jag tackar Gud att det inte blir värre. Jag hoppas att det inte försvinner. Jag hoppas att det försvinner. Och jag hoppas att den här dagen, att detta är sista dagen den här smärtan är påtaglig och att den försvinner imorgon. Jag kommer uppdatera er. Jag lovar, jag kommer berätta för er igår under hela dagen. Och jag hoppas att smärtan inte kommer tillbaka. Och att den stannar borta, den här värsta smärtan. Att detta är allt jag behöver se av smärtan, den här lilla. Jag hoppas att det stannar här. Jag kommer uppdatera er. Mm. För er kanske det är väldigt svårt att förstå. Men jag vill att ni ska förstå dagens visdomsord från Bumbi. Detta säger jag enbart för att jag vill att ni ska lära er en grej som kommer hända kanske längre fram i livet. När ni är 40, 30, 50, 60 år gamla. Är att lev här och nu. Var tacksam för allting ni har. Tänk inte på allting, alla materiella grejer. Kändisskap, pengar och sånt. Det enda ni ska tänka på är hälsan, att ni är friska, att ni inte har ont. Det är det enda jag bryr mig om. Det enda jag bryr mig om, kan jag säga. Det är att jag slipper ha ont. De dagarna jag inte har ont, jag är så jävla tacksam. För att de här dagarna, jag är så rädd. Jag tror inte jag har varit så rädd hela mitt liv. Jag ligger och har trauma. Jag vaknar mitt i natten och hyperventilerar för att jag tror att jag inte ska kunna röra mig. Jag vet att ni ska bara vara tacksam. Var så jävla tacksam att ni inte har ont, att ni är friska. För det är det enda that matters. Det är det enda som spelar roll. Så God bless you all som är friska. Kanske, kanske inte är ditt språk. Hej fina Emily, då tackar jag så mycket för att du berättade om din sambo som har diskbråck. Då ska jag tänka på det.
Jag tar åt mig informationen. Och när du säger att han har gått i 1,5 år med smärta. Länge som inte har försvunnit. Då kanske, kanske jag hoppas att det inte är diskbråck jag har. Det är jättemånga som säger samma sak. Att diskbråck är något som återkommer dock. Som jag också har. Men många tror att jag inte har diskbråck. Många tror att jag sitter i musklerna. Jag tackar så jättemycket för det du säger. Och jag ber till Gud att jag inte har diskbråck. För jag vägrar operera mig. Jag vill inte operera mig. Jag är livrädd för att sövas ner. Jag vill inte göra en operation. Och sen i värsta fall om det inte funkar första gången. Så får man steloperas i en steloperation. Jag kommer lägga upp detta så att andra ser också. Tycker över ditt namn. Vill bara att du ska veta. Tack så jättemycket för informationen. Då blir jag lite gladare nu när du säger att det kan. Leverantörskompaniet.